Sjösten istället. Bryt från Gitex. Vaket agerat där från Sjösten. Får hon med sig bollen, tas in i straffområdet. Tar spelare in och spela. Och där är läget, och vilken räddning! Returen i mål! Där har vi Rojas Flores som gör sitt första mål för säsongen. Stina-Lisa Johansson gör det där fint på liten yta. Spelar fram den där. Oj, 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 oj. Stolpen, returen! Inte i mål, men vilken aktion från Stina-Lisa Johansson. Lili. Rojas Flores med sig till vänster. Släpper bollen till henne. Kan inspelet komma in? Rojas Flores tar ett skott. Emma Lööf är med på den. Famili. Det är en fin boll fram från Famili. Och här har vi 2-0. Vilket mål, vilken pass. Det är Sjösten som hittar. Rycker utmana Paul Klint. Famili. Famili. Ja, tvingar Lööf till att sträcka ut sin högra arm. Lobanova. Oj! Bollen lyfts in. Och den går i mål. Vi har 3-0. Bollen kommer in. Åh, det är lite lurigt. Åh, men inte mål. Oj! Bra skott. Moa Eklund ska att utmana. Trampar framåt. Sätter in den och sen fram här mot Sjösten. Och det är bra agerat. Ta sig in i straffområdet. Norlin lyfter in den där. Ja, vi nästan fyra. Sparken från Tullin kommer in. Och den nickas i mål. Vi har reducerat. Ta sig förbi. Fint gjort av Norlin. Tempest Marie Norlin kommer här. Spelar fram till 4-1 för Matilda Lindström och BP.